Tjena, tjena liven. Nu har jag ätit färdigt. Nu ska vi fortsätta att spela Phasmophobia en stund till. Ska du sätta upp? Använd lastbilsskärmarna. Va? Använd lastbilsskärmar för att hjälpa lokalisera spöken. Ja, de här. Aha, okej. Såja. Emma Brooks. Svara på ensamma. Vi har 5 minuter på oss. Fem minuter på oss. Men den börjar starta 5 minuter. Alltså gubben kommer om 5 minuter. Tända och släcka. Leta efter sådana här objekt. Speglar och... Ställ upp alla dörrar, va? Ställ den här i köket här. Men du har gått igenom ett rum, släck. Jag sätter den på köket här. Okej. Jag tänker att det ska vara tänt överallt. Vad händer den? Släck. Grejen är att desto fler lampor man tänder, desto... Lättare... Går den sönder? Ja, då får man väl gå ner och... Var är du? Så jag håller på med en dörr, men varför kan jag inte öppna den? Så ja. Ja, det gör att han går ner, okej. Nu var det inte jag. Nej, anden är här. Jag rörde inte dörren. Kolla, kolla! Jag hämtar kameran och åt oss. Han är här. Bra. Det flackar i kameran. Ja, det var aktivitet. Redan? Ja. Redan aktivitet alltså. Nu har du slutat, va? Jag vet inte, jag undrar. Vilket rum var det ifrån? Källaren. Får du med mig ner? Nej. Ja, men du kan stå där. Ja, jag ska sätta. Jag vill bara gå ner och kolla. Du stängs dörren. Ja, det är här. Nej. Kallt. Kan du kolla temperatur eller har du med det? Nej. Det verkar vara mer precis på utsidan än på väg ner.
Eller så är det precis nedanför mig. Men det är inte här. Det går inte ens upp till tvåan här. Vad är det för dörr? Just det. Kolla. Jag ser. Jag hämtade ju views. Jag har rensat upp det. Nej, 5. 5 på EMF-mätaren. Över 5. Jajamän. Högst upp. The highest of the highest. Jag måste ha lite kamera också. Fick ingen man ur. Nu har vi EMF. Tar jag bort den. Har vi med 5 nu då? Ja. Spökskrift har vi. Jag skulle ha UV-ljus och en kamera. Så. Ni ändå har... Jo, men det... Ja, det spelar ingen roll. Vadå? Nej, jag tänkte att nu ni ändå har UV-ljus så jag borde jag ändå... Jag har det och kameran. Gå in och fixa det då. Så tar jag något annat här. Jag har dock ingen kamera. Jag har en kamera. Jag också. Det är den dörren jag. Släck istället. Ja, jag vet inte det. Andra sidan. Nej. Men det är ett spöke som inte visar UV-ljus då. För jag såg det röra sig. Ja. Okej. Okay. Då kan vi ta bort UV-ljus här totalt. Är nu? Ja. Så. Jag tar med mig en temperaturmätare. Och en... kolla på bordet om vi har fått någon spökskrift. Lägg spökskriften gärna vid den dörren i så fall. Om det går. Har du inte temperaturmätare med dig? Nej, det har du inte. Det har du inte. Ja, jag står precis här och mäter nu. Jag tycker vi börjar bli jävligt bra på det här. Är det någon... Ja, du är inte inne där. Nu kommer någon. Stannar du där? Nu gick det upp igen. Det var precis nästan 9 på nollan. Nu gick det upp. Så där är det inte. Nu vänder det igen. Här inne är det. Det är inte där nere. Nej, jag tror inte heller. Det stannar upp på så här typ 2 grader. En grad. Där har vi kamera, där har vi kamera, där har vi kamera. Där inne i kalltrycken. Inte lika kallt som det är där ute. Det går upp på mätaren där. Vad hette han? Översikt. Emma Brooks. Hello. Do we have Emma Brooks here? Emma Brooks? Can you hear me? Do you want to tell me something?
Are you alright? Are you scared? Det är en dörr. Öppnar du en dörr? Hello, hello? Flackande ljus. Ja, vart? I hallen. Vad var det för... Vad var det för... dörr som... Jag är här. Du kan gå ner om du vill. Det är precis långgradigt. Här går det också upp. Ja. Ah. Dörr. Vart och? Här, den. Vilken? Den? Här är skitkallt, kan du kolla här? Ja, jag har mätaren på mig. Hur mycket är det då? Nästan nollgradigt. Ja, det är nog inte nollgradigt. Nej. Ja, det är en dörr. Nej. Du vill att jag ska kolla när jag är här. Hämta en EMF. Det här flackande ljus. Jag går upp igen. Det är en annan som försöker jävlas med oss. Det går upp igen. Ja, rörelse. Vart? Han är älskar att jävlas. Jag tycker jag satt en dotter lite fel här. Jag har satt den så i och för sig för att kunna se om den kommer därifrån. Jo, men du har satt ganska bra då, så här, det var inget. Nej. Där släcktes någonting. Det var jag. Ingen spökskrift. Hello, hello. Do you want to tell us something? Emma Brooks? Hello? Yes? Do you hear me? Are you scared? Do you want our help? Do you want our help? Are you scared? Do you want to tell us something? What's that? Ja, här. Dörren flyttar sig till och med. Ja, fast den är här. Den kastar någonting på mig. Jaså? Men det betyder att den kanske kastade på dig och sen sprang den rakt ner. Det är nästan nollgradigt. Den fick jag på mig. Mm, jag ser det. Det är nästan nollgradigt. Ja, det måste vara ner här. Kan du vara här så kommer jag kunna gå ner i källaren ifall det verkligen inte är någonting under trappan. Mm. Om du stannar här och sitter så att din dörr inte stängs så går jag ner och kollar i här nere. Nej, det är jättevarmt här. Fan. Här är dock en sån. Vilka, du förklarar dig själv. Ta kort på den. Nej, jag har ingen kamera. Nej, inte jag heller. Jag ska gå. Såg nämligen att folk går på mig. Har du en kamera? Ja, men du måste också ha den, tror jag. Nej, jag tänker lite mer om du går ner och... Nej, ja just det. Jag har ingen lampa. Här? Finns det ingen lampa här inne?
Jo, där nere till vänster. Men den har nog släckts. Den är till vänster, där ja. Ta en bild bara upp. Det tändes, det startar någonting här uppe. Duschen startar. Duschen. Här. Här startar något. Här ligger en nalle. Ja, det är jag som har den. Okej. Okay. Här är inga frysande temperaturer i alla fall. Hello, hello. Do you want to talk to me? Jag går ut och byter utrustning. Klarar du dig själv? Mm. Ja. Har du någon? Det är ljud i boxen. Mm. Jag får ingenting här. Är det inte en nackdel att lägga saker så här? För att man blir av med det sen. När man väl dör. Är det någon som rör sig? Ja? Det är någon som rör, det är du. Nej, du, jag såg ett spöke. Kan du trycka in markeringarna dots? För det har vi fått. Det är 3 spöken kvar. Är det en orb? Ja! Då är de precis bredvid dig. Spöklot. Gå ut, det kan bara vara Raiju. Med de här. Har vi fått ultraviolet? Har vi inte fått det? Frysen temperatur är det inte. Har du någonting utav det här som du kan... Ultraviolet har du, va? Vad vill du? Nej, fortsätt du. Jag stör bara. Du får ingenting. Kan du komma lite? Ja, jag kommer. Krucifixen börjar leva. Krucifixen? Japp. Och det är inte många som kan göra det. Vad betyder det då? Krucifixen börjar leva. Det betyder det. Spökskrift har vi inte fått frysen temperaturer. Som sagt, det kan vara bara vara Raiju. Ja, för varje gång den gör någonting, den flackar med elektroniken. Ja, nej, det är barn. Men vi tar den då. För alla de här stämmer, eller? Vi har fått EMF på högsta. Det vet jag inte. Dot såg du. Spökklot såg jag. Dot såg jag, spökklot såg du. Ja. Det måste det vara. Mm. Ska vi gå in den sista gången innan vi går nu? Nej, kom nu då. Mm. Ska du inte ha allt det här? Nej, men det kommer med. Okej. Okay. Det är väldigt högt. Ja, Raiju. Det var väl det jag tänkte. Jag vågade inte helt gissa. Ja, men rörelsesensor är bra. Welcome back. I prepared some jobs for you. Det är bra poäng. Mm. Nästan level 9, ja. Det här var bra. Som sagt, det måste vara... Här, nu fick jag rörelsesensor 500 spänn. Bra! Gott, gott, gott. Så, jag ska bara se om jag kan köpa något mer. Nu kan jag köpa fler dot. Mm.
fortfarande level 5. Så. Nu ska jag bara lägga in det i våran utrustning. När man är level 5 kan man börja köpa allting. Jag har köpt en utav allt här. Så. Nästa nivå får jag salt. Bra. Det är jag tänker på också. Nu har jag två utav allt. Bra. Vill du komma in till mig då? Och trycka redo. Level 8 här har jag också en rörelsedetektor. De här är skitbra. Fotokamera. Så. Ja. Nu har jag två utav allt. Ja men det kan jag. Så, nej men det kändes bra. Vi tar det huset igen. Nej, så länge vi klarar den här så får vi då salt. Vi har fan... Okej. Vi behöver crucifix. Ta ett fotografi av spöket. Låt en medlem av ditt team... Hallå? Undkommas under jakt, ja. Dave Stevens, svara på allihopa. Svara på allihop? Ja, vi måste ta ett fotografi. Låta en av oss komma undan och få ett genomsnitt naturalitet under 25. Jag börjar med krusfix här då. EMF-mätning och lampa. Du vill ta resten. Men spöket kommer alltså inte börja nu helt i början. Ha? Det kommer vänta 1-2 minuter. Ja, men det är nu vi ska gå leta efter sådana här objekt som är... Som är sådana här grejer vi ska spara på. Eller öppna alla dörrar. Tänd överallt. Öppna de här. Hitta med ett föremål. Ja, ett ben. Ja, idag var det ben. Åh nej. Släcktes hela hushållet, va? Vilka? Vad är det då? Köket? I källaren. Kom upp då. Absolut, jag ska bara försöka se någonting. Släcktes allting? Ja, hela huset. Jag vet inte, var ner i källaren, kan du lika gärna byta proppar? Ja, nej. Jag stannar gärna inte där nere. Du får gärna gå ner och göra om du tycker det är trevligt. Så.
Har det börjat komma nu eller? Ja, det är mycket aktivitet. Yes. Jag går in med en EMF-mätare. Jag ska hämta också en kylmätare. Jag har lagt en crucifix precis innanför dörren i hallen. Kylmätare. Sakta neråt. Nu börjar mäta en facka lite grann. Kan du gå ut och hämta spökskrift? Nej, inte just nu. Här var det inte kyla. Det var någon du som öppnade. Nej, har jag någon EMF? EMF? Om det hördes. Ja, faktiskt. Den här dörren stängdes precis. Kolla den dörren. Den är uppe på 3. Ja, du ser det. Ja, ta bort din kamera. Så, varsågod. Tackar. Det är 5 grader ungefär. Nej, inte ungefär. Det måste slå 5 grader. Ja, det är exakt 5 grader nu. Ja. Det är exakt 5 grader. Ja, det måste slå under 0, men jag vet. Det här var första initiativet. Ja, det var någon dörr som öppnades. Här är mer. Oj! Någon som kastades. Yes. Ja. Okej, just det är dött här. Lite grann, det är någonstans här i närheten. För jag har 3. Jag tar 5. Kan du dra ner där sen? Ja. Här var det inte. Det var någon som kastades. Nu är det dött. Va? Nu är det dött. Vadå dött? Där var det någon som gick. Det var jag. Ja. Nej, nu är det dött. Nu är anden här borta igen. Nej, det är fortfarande aktivt. Jag såg det. Jag vill ju inte att jag har på ficklampan. Jag ser ju ingenting. Nej, det är bara det rummet alltså. Men nu vibbar det. Det vibrerar någonstans. Ja, 5. Fick du en 5? Ja. Då har vi 5. Vi har ultraviolett. Vad är det för dörrar som stängs? Vi måste ta en bild på spöket. Mm. Jag har ingen kamera just nu, men jag kan ta bort EMF-en. Har vi ingen spökskrift in? Nej. Temperaturen, EMF-en har vi redan fått. Thank you.
Jag kan ta spökskrift. Nej. Vi behöver vi ha en rust. Rustsession. Så. Kamera, temperaturmätare, perfekt. Det var lite tysta nu då. Det var du som öppnades. Någonting som kastades, va? Spökskrift. Vilket rum var det? Spökskriften. Skithög aktivitet. Okej. Du började skriva. Du kastade. Jag hör klotet. Jag hör människan. Eller jag hör djuret. Djuret? Ja, man kan höra den. Jag sa någonting. Vad betyder det? Jag sa i den, ja. Ja. Nej, i den. Ja, men den hjälper inte. Vi måste ha den vita. Okej, ja, den pratar med mig där i alla fall. Ja, det kan bara vara en myling med alla de här. Ja, nu kör vi på det. Ta myling, så. Oj, där kastar den. Men kasta myling. Nej. Den som var tyst när jag gjorde. Då är det inte myling. Men den gör paranormala ljud. Vi fick MF, vi fick spirit, spökskrift. Jo, jag tror det då. Har du fått ultraviolett? Ja. Ja. Vad fick du på dörren? Ja, då är det bara myling. Ja. Har du rustat? Ja, men vad betyder, vad är myling? Ja, jo med det. Mycket lokalt och aktivt spöke det riktas för att vara tysta när det söker sitt byte. Nej, den var inte tyst ens. Men alltså, jo, för den kommer inte så nära oss. Nej. Det var myling. Då är jag level 9 nu. Perfekt. Och det betyder att jag får salt. Success identifying myling. Jag fixar allt. Du fixar allt. Du är jävligt duktig. Nu ska jag springa och köpa salt. Mm. Butik. Nu är nästa väl 6. Kostar 15 kronor bara. 4. Man behöver inte mer än 2. Fick lampa 2 spöklåda. Rörelsesensorer behöver man dock fler. Så. Nu har jag typ 4 utav allting. Nu ska jag bara lägga in allting i bilen också. Dot. Titta här. Yes. Här köper du ju. Ja. Här lägger du in om du vill lägga till i bilen. Ja, okay. Om det är någonting jag inte lägger till exempelvis, för att jag inte har det, så kan du lägga till det där. Aha. Snabblastning. Ja, då kostar det en jävla massa pengar. Han kommer snart. Yes. Ska vi ha samma eller vill du ta ny? Jag vill ha samma. Samma. Ja. Tills vi har blivit lite varmare kläderna. Ja. Jag tycker hus är mysiga. Ja. Jag tycker hus är mysiga. Ja.
Du måste fortfarande få ett svar i spirit-box och du måste försöka få fram ryggen. Ja, det är väldigt sällan man får det. Mm, men måste. Sen ska vi göra prison då, men vi har inte kommit så långt. Så. Mm. Yes. Det är Eric Sherman. Han svarar på personer som är ensam. Ska jag gå in och ge spirit det första jag hör? Nej, just det går inte. Jag får... MF skit jag i nu. Jag gör spökskrift. Du lägger upp dot, jag lägger upp krucifix. Yes. 5 minuter från och med nu. Tänd upp alla rum, leta efter. Jag tror inte vi kommer kunna tända alla rum. Tänd typ de tjockaste grenarna bara. Ja, för att jag letar ju efter grejer, det är därför. Så. Jag öppnar bara en sån här för att det är som det underlättar. Så. Jag lägger spökskriften här. Yes. Mitten på hela stället här. Som sagt, jag tycker det är bättre att vi öppnar upp halvor. Alltså de tjockaste grenarna. För annars blir det inte att allting dör ut. Alltså du får göra hur du vill, Rickard. Jag letar bara efter saker just nu. Mm-hmm. Det är därför jag tänder. Oj! Du gick allt ljus. Ja. Ja. That was my fault. I do believe so. Kanske är så att man ska börja med en ficklampa bara och springa runt. Typ. Nej, ja, ja. Nu går jag och hämtar EMF-en och... Det var jättelänge sedan. Händelser. Ja. Varför ser vi inte det nyaste? Det är det nyaste, Rickard. Men han följer dig. Det var jättelänge sedan. Det kan inte vara det nyaste. Mm. Hej, här är nyheten. Ja, jag tänkte väl det. Jag känner ju till mina följare. Mm. MF. Temperaturer. Så, nu går jag in. Har du börjat eller? Ja, det har börjat. Nej. Jo, ja, i hörnet. Det vet jag, men det är, jo, men det. Det är 2,5 minuter kvar innan the start begin. Jag älskar EMF alltså. Oj! Oj, oj. Men välja! Stäng av den här ljus. Ja. Han bara skrämde oss. Ja. Som sagt, jag har börjat nu. Alltså, jag hör hjärtslag. Alltså, kolla här! Okej, vi har fått EV5. Gå in! Jag är inne. Nej, du såg precis utanför. Då är det noll. Fan. Någon som hatar ljus. Ja, vi fick EV5 i alla fall. EMF. Ja. Ja. Jag gillar när jag kan irritera andra. Här är ingen kyla. Är
besöken. Orb. Orb. Vart var det någonstans? I hallen. Okej. Okay. Precis där du är just nu. Mm. Fyra bara. Vadå fyra? Fyra EMF. Du har lagt ut en bok, det är bra. Så. Det är inte nära nollan än. Nej. Det är dock en jävla... Oj, där kom det något, ja. Jajamän. Något som försöker skrämma mig. Mycket på rörelsesensorn. Ja, det var jag som gick förbi precis. Mm. Ja, den är aktiv nu i alla fall. Ingen frost. Jo, men jag tror faktiskt vi har EMF här. Nej. Nere mot köket och källaren är det inte. Det var jag. Jag tror inte att det är här inne i pojkrummet eller i toaletten. Jag tror jag stänger den här dörren. Det var något, ja. Här inne är det närmast nollgradigt. Vart? Här är hallen. Men det är inte frysande. Nej, det är typ 3 grader. Vi flyttar den här lite grann. Vilken då? Spökskriften. Jag tror vi ska sätta den. Vart är vi? Nej, jag tror det blir bra här. Vi fick dock MF. Jag går och hämtar ultravioletten. Gör det. Du är ensam nu. Ja, jag är på väg ut så att det. Jag ska hämta en kamera. MFen bort. De är i ultravioletten. Kamera. Hä? Kamera. Det är något som händer där. Ja. Ta bort ljuset. Visar den automatiskt vart det är någonstans? Nej. Där. Orb. Spöklot. Där har vi den lagt in. Jag har inte gjort det. Så Raiju eller Boka. Obaki. Vilken är de skillnaderna då? Obaki. Är du säker på att du har fått över 5? Ja. Ja. Den flackar ju så in i helvete där. Den var ju över 5. EMF, klot och dots. Dot har inte fått. Nej. Obaki, MF, ultraviolett som sagt. Vi måste gå in med ultraviolett. Ja. Men Raiju. Raiju. Okej, ultraviolett är det enda. Antingen så är det dots eller ultraviolett. Det är de två som skiljer sig åt. Jag går in nu. Jag behöver inte ha med mig kyla för det spelar ingen roll. Ultraviolett och så tar han kameran med mig då. Kommer sällan lämna spår. Varför tog jag inte med mitt salt? Jag köpte ju salt. Bra fråga. Mucho bra frågor. Nej, jag vill inte ha ljus på nu inte. Ingen spökskrift. Hör jag dig? Ja, jag hör dig. Vad är det du som låter? Hello? Låter... Is someone here? Är det du som låter? Låter... Hello? Ja, nej, det pratar igenom den. Hör du?
Hello, is someone here? Hör du inte dig? Kan du släcka ditt ljus? Ja, det är inte mitt. Tog du kort? Ja. Okej, båda de här två dörrarna är stängda nu. Eller ja, kan... jag stängde dem. Okej. Jag pratade med dig via den dottern. Nu börjar vattnet. Vilket vatten? Här. Kolla väggen. Ja, flytta bara då. Vilken vägg? De dörrarna. Ja, nej. Jag går ut nu. Dörren är stängd. Ha? Dörren var stängd. Såg du inte spöket? Nej, jag hörde bara... Hon gick rakt mot mig och följde efter dig. Men hur, jag går ut och kollar. Stanna kvar där, för vi måste ha 125% spöke... management. Ja, nej, inte kvar här. Den gjorde sönder någonting. Okej, nej, jag får gå in igen. Den gjorde sönder någonting. Vi har typ 50%. Jag tror garanterat det är ingen, vi har inte fått något ultraviolett. Så det måste vara dot i så fall. Ta fotografi av spöket. Ja, jag tror man bäst. Hur många bilder har vi nu? Många, men håll käft. Det är väldigt kallt här. Har du en frys? Jag hör någon. Ja, jag går bakom dig, måste du. Om du stann... Det är ett barn, det är en radio. Kolla in i barnrummet. Här, hand. Ta bild. Så. Nu kan du gå ut. Varför? För det, nu har vi allt. Aha. Vi har ultraviolett. Det kan bara vara radio. Nej, obaki. Obaki. Okej. Okay. Obaki. Har du tagit den? Mm. Ja, det kan inte vara så mycket annat. Vi har EMF, ultraviolett, vi har inte fått dots. Dra ner där också. Yes! Vi börjar bli bra på det här. Nu är jag level 5. Jag är snart level 10. Kan du skruva den lite? Tack. Och den andra också. Ska vi köra en till eller? Ja, en till. Sen spelar vi något annat. Nu fick jag William någonting. Road. Fixa kablar just nu. Kan gå in och kolla i här. Fan vad det laggar.
3, 2. Inom F-mätare behöver man inte 3. Så nu har jag det mesta. Håll din mentalitet stabil hög genom att stanna i ljuset. Rickard, du måste jobba lite mer med spiritboxen. Ja, absolut. Men... för det är en sak vi måste göra idag. Idag eller nu? Ja, vi har 18 timmar på oss att göra det. Ja, ja, då... just nu börjar jag med spökskrift. Krucifix och salt. Jag har ingen nyckel. Har du nyckel? Du har den. Men jag kunde inte ta den. Så, nu kan jag ta den. Tryckte på fel. Så. Ja, nu följer jag gärna dig för jag har inget ljus alls. Nej, vad synd. Bra. Sätter den där. Jag sätter krucifixen. Här. Och saltet. Där sätter jag saltet. Så, nu ser du på backen massa salt. Nu ser jag som sagt inte jag vad jag är. Där. Det är ingen fara. Kan man lägga mer än en salt eller? Två salt. Okej. Okay. Förlåt, jag bara började ta upp. Nej, benet. Det är helt coolt. Så. Jag vill hitta de benen varje gång för att det gör ju att man får poäng och sen så får man ju grejerna. Du, när du är väl inne där kan du säga till när det börjar. Det är en aktivitet. Ja, det var jag. Sensor. Det var jag. Gör den ljus och kamera. Nej, det är rörelsesensor bara. Ja, det är en biljus. Jo, men det är ingen kamera. Nej. Hur visste du att jag gick där? Jag hörde. Har du salt? Ja. Jag ska hämta en... mer salt. Nej, det var slut. En dörr stängdes. Mm. Om inte du stängde en dörr. Nej. Du får gärna jobba på EMF sen. Eller... spelboxen. Hämta den nu. Mm. Svara. Du har inte skrivit någonting. Nej. Det är bara våran stream elements. Ah, okej. EVP sa du. Men det är inte säkert på att jag ens kan prata igenom den. Hör du? Hello? Can you hear me? I don't need no... I don't want any harm. I just want to locate you. Jag stängde den där.
Hello? Do you hear me? Hello? I don't want you any harm. I just want to locate you. Are you feeling fine? Hello? Här var en dörr som har stängt, eller har du stängt den? Barndörren. Ja. Är det barnrummet? Ja. Ja, den har jag stängt. Okej. Okay. Jag öppnar den pyttelite. Varför? För att se ifall någon går här. Jag vill kunna gå in, men genom att se om någon är där, så har den öppnat eller stängt någonting. Jag stänger nästan varje dörr jag går förbi. Och så fort någonting stängs så vet vi. Här rör sig mätaren pyttelite. Nej. Det här stängdes en dörr. Ja, båda är två. Okej. Öppna den pyttelite. Öppna den typ så. Så man vet att ifall den nu går här så. Alltså köket är typ aldrig monster. Det är väldigt onödig tid överhuvudtaget var här ute i köket typ. Jag går ner i källaren just nu. Mm. Är du här runt om? Nej. Nej. Det behöver du inte, du kan jag själv. Det kan jag, men... Då går jag inte ner i källaren med mig själv. Okej, okay, jag är här. Ja, mätan börjar. Fan, tog du vägen nu? Nej, mätan. Jag går ner i källaren nu. Har jag någon frysen temperatur? Nej, jag har spiritbox bara. Okej. Okay. Är du här? Jag är här. Du är här. Jag vill bara se vet du. Nej. Fan är... Här är fusebox. Så. Här var det inga EMF. Nej. Det är bara jag som är tramsig. Nej, här nere var det ingenting. Mm. Den här anden var väldigt tyst. Mm. Jag går och kollar datorn. Inga dörrar har stängts, inget salt. Men ändå är det aktivitet. Ingen skrivbok. Vilka går in för det aktivitet? Väldigt tyst ande. Hello? Can you talk to me? What's your name? Vad heter den? Upp! Ja, det är jag då. What's your name? Hello? I don't want you any harm. I just want to talk to you. Mentalitet. Ganska studentligt eller? Ja, du är nere på 50. Mm, jag har varit inne i huset sedan jag började. Mm. Jag har varit och hämtat en sak. Men vi skulle väl ha en dos där det var 25%. Mm.
Jag får gå ut efter det. Jag har varit huset väldigt länge. Jag har inte gått ut någon gång. I garaget kanske. Kolla temperaturen. Nej, jag har ingen som mätare just nu. Jag har bara spiritbox. Hello? Do you want to talk to me? Hello? I don't want you any harm. Hello? What's your name? Det är ett spöke som inte tar EMF-fält i alla fall. Ha? Det är ett spöke som inte vill ha EMF-fält. Jag har inte fått någonting. Har du öppnat en dörr? Nej, jag har inte öppnat dörren. För att jag hör dörrar som flyttas lite blant. Jag startar lite el nu. Jag startar lite... Jag har ställt på glänt, har jag ju ställt. Ja, men det var någon som öppnade spullen. Jag hörde dörren. Ja, då ställer vi den helt vidöppna då. Så får vi se ifall den säger någonting till oss. Hello? I don't want you any harm. Inget salt än. Jag måste hämta en... Det är någon du som stängdes. Och musik, hon sjunger. Här är ljus som flackar. Den flackar. Åh, oh, någon kastades. Här, 5 EVP. Jag är död. Ljus flackade. Förlåt. Ljus flackade. EMF kom på 100. På 5 då? Ja, på 5. Över 5. Maxat. Hej. Vad sa du mer? Det var inte kallt överhuvudtaget. Nej. Ingen urtade det lätt. Nej, och det var ett barn. Det tycker inte jag. Jag tyckte jag hörde en kvinnorustration. Ja, nej men det, ja. Och så kastades det någonting längst in i hörnet. Precis innan. Det flackade i ljuset i vardagsrummet. Mm. Det flackade i vardagsrummet. Inget spöklot. Gå in och kolla i... Var dog du någonstans? På väg ut i hallen. När jag såg precis, jag stod typ... precis i svängen. Där tror jag att du har ditt. Inte där. Ja, där ligger ficklampan. Precis bakom den svängen där. Och du ser vad det är. Soffan. I hallen, i vardagsrummet där. Där började det flacka. Det kastades en sak. Spelbok. Ingen spelbok överhuvudtaget. Jag pratade väldigt mycket. Men som sagt. Lägg spökskriften på. Ta inte bort spelbok. För jag pratade inte med det precis när det hände. Jag tror att det är Marika. Men då hade vi fått dots eller spöklot och då har vi inte fått någonting om. Nej. Men fanns det dots eller spöklot? Eller dots åtminstone. Jag är på vardagsrummet. Nej. Då kan man inte utreda det heller. Då kan man inte ta spöklot. Frysen temperaturen. Jag kollade temperaturen innan. Men det var inte kallt när jag dog. Jag såg inget moln från min mun överhuvudtaget. Egentligen det enda vi behöver... ta reda på, det är ultraviolett eller dots. För jag tror de... Alltså jag har gått runt med ultraviolett, jag har inte hittat någonting. Det tar bort det mesta om du hittar dots eller ultraviolett. Ja, absolut, men det måste jag göra också, det har jag inte. Nej. Vill du gissa slå lite? Ja. Ja. Det är typ... Spiritkasta grejer. Ja. Men inte poltergeistkasta. Jag förstod det som att det var väldigt lokalt.
För att det fanns ingenting i några rum. Nej, men jag sitter på Raju. Raju? Jag har för mig att det är Obaka. Obaka. För att den är väldigt, inte territoriell, skrämmande, formskiftande. Jag såg som kan... Ta humana former för att locka sitt byte, det har vi inte gissat någonting. Nej, det är dock sant. Om vi kollar på Raiju. Raiju är en demon som trivs av elektrisk ström. Det flackade innan han attackerade. Medan det i allmänhet är lugnt kan det bli upprörd när det överväldigas av kraft. Ja. Och du tände en jävla massa bok och den blir galen. Styrka, Raiju tar energi för närvarande, liksom, vilket gör rusta. Gör sig snabb. Ja, jag dog snabbt. Jag dog väldigt snabbt. Svaghet, Raiju stör ständigt elektrisk utrustning som gör det lättare att spåra vid attack. Okej, då är det Raiju. Vänta väl. Jag tror det kommer fel nu. Vi visar för mycket. Ja. Det är Mimmi. Den har vi aldrig haft. Det är kanske därför vi inte helt kunde. Jag dog inte i alla fall, så jag fick typ 100 poäng. Nej, 25. Ja. Det var det för idag. Det är Mimmik. Då får du signal på, så kan du börja ny. The Mimic är ett svårfångat, mystiskt copycat spöke som speglas egenskaper och beteende från andra. Exklusivt andra spöktyper. Vi är osäkra på vad detta spöke kan vara för... Flera rapporter kan noteras iakttaget av spökklot nära härmare. Ja. Stinger du av den här spelen så kan jag börja ladda upp den till YouTube.